Jag vet att det var en sekvens där rätt så tidigt att det skulle komma någon och provtas. Och vi hade ju ingen aning om egentligen hur vi skulle klä oss och sådär. Och ja, väldigt sådär, nästan lite panikaktigt sådär. Hur ska vi klä på oss? Hur ska vi provta dem? Hur ska vi behandla dem? Så det var ju en sån där väldigt konstig känsla, overkligt, och man hade ju ingenting att relatera till sådär. Man hade ju som aldrig varit i en sån här situation. När det här nu kom så fick vi som ställa om och göra, vi hade ett triagerum, och nu skulle vi ju som kunna ta emot både då ska jag säga vanligt sjuka patienter och eventuellt covid-smittade patienter. Så där fick vi som ändra om och göra en covid-triage. Sekreterarna då som tog emot patienterna fick ett frågeformulär som de skulle som sortera ut vilken patient eventuellt är riskpatient och vem kan komma in vanliga vägen. Och det där frågeformuläret fick ju som förändrats hela tiden, för det kom nya uppdaterade saker. Så det vart ju en väldigt stor omställning om hur vi ska bemanna vilka stationer och sådär. Alltså det har ju som kommit in en slags normalt sätt att jobba, och att jag tror ju att vi får nog jobba med munskydd och visir och sådär. Vi har ju fått ett annat tänk när det gäller infektioner och sådär. Det som har hänt i förändringar i coviden är ju, ja men nu är det väldigt mycket mer barn som kommer in med konstaterad covid, och de har ju en helt annan symptombild. Men jag tror ju att vi har fått ett annat sätt att jobba med sådana här typer av patienter, det tror jag. Och det kommer vi nog få fortsätta göra. Det har ju varit en otroligt svår tid. Och det är så otroligt impad över hur vi har fått ställa om från en dag till en annan, och så sen nästa dag får vi göra på ett nytt sätt igen. Otroligt flexibelt tänk måste vi ha. Så. Och hur vi ändå har orkat med det.